Välkommen till gudstjänst här i Slottskapellet. En solig augustidag. Och tro och liv står det som överskrift denna den 11:e söndagen efter trefaldighet. Jag börjar med att läsa evangelietexten från Lukas. Till några som litade på att de själva var rättfärdiga och som såg ner på alla andra riktade Jesus denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ene var farisé, den andra tullindrivare. Farisén ställde sig och bad för sig själv. Jag tackar dig Gud för att jag inte är som alla andra människor. Tjuvar och bedragare och horkarar. Eller som tullindrivaren där. Jag fastar två gånger i veckan. Jag lämnar tionde av allt jag köper. Men tullindrivaren stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen utan slog ned händerna mot bröstet och sa: Gud, var nådig mot mig, syndare. Jag säger er, det var han som gick hem rättfärdig snarare än den andra. Ty den som upphöjer sig ska bli förutmjukad. Men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Så lyder det heliga evangeliet denna söndag. Det är inte på gåvans storlek det kommer an. Det är tanken som räknas. Hur ofta har vi inte själva sagt det? Eller hört det? Fast egentligen så är det mer befriande att höra. Det är gåvans storlek det kommer an på. Inte tanken bakom. För det är nu en gång så att de flesta av oss blir mer gripna av gåvans storlek än av tanken bakom. Jag tänker på en änka som har gjort ett stort intryck på mig
Och så man kan säga att hon är släkt med mannen, tullindrivaren, där i texten jag läste. Hon levde, ja, för sådär 2000 år sedan. Om henne berättar Bibeln hur hon gick till templet och gav av det lilla hon hade. Hon hade ingen möjlighet att imponera på någon genom gåvans storlek. För änkor var och i viss mån fortfarande är särdiskriminerade. Och då för länge sedan så sågs de som någon slags, ja, avskum av samhället. De hade ju ofta inte råd till någonting. De levde på samhällets marginaler. Men det var nu så att just denna änka hade bestämt sig för att ge vad hon hade. Ja, det var inte mycket. Det var två små mynt. Det var allt. Och just denna kvinna gick dit för att vara anonym. Det syns ju i sig ingen risk heller att någon skulle lägga märke till henne. Änkor är ofta osynliga även i vårt samhälle. Och om de skulle lägga märke till hur mycket hon gav så skulle de säkert le så där lite smått. Så där som man gör när ett barn kommer med något lite för att leka att de också ger. Det är nu nämligen så att det kan vara svårt att vara en anonym givare av ett stort belopp. Det är inte svårt att vara en anonym givare av ett litet belopp. Men som det står i evangelietexten, den som upphöjer sig ska bli förödmjukad. Men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Som vi idag får höra om denna fattiga änka. Det hände en gång vid en insamling att en präst tackade för alla pengarna som hade samlats in. Men allra gladast, sa han, är vi för en check på 10 000 kronor som en man som önskar vara anonym har gett oss. Så sa han, och så tittade han ut över församlingen som satt i kyrkan. Då reste sig en man där nere i kyrkan, harklade sig så här och sa, tittade jag sig omkring också med hög röst. Ja, jag tyckte att det var bäst så. Jajamensan, det är svårt att vara anonym när gåvan är stor. Men de som stod i kön för att ge stora gåvor, de är och förblir anonyma för oss. Men den där änkan, ja, hon lever vidare i vårt kollektiva arv genom tiderna. Hon som förödmjukade sig blev faktiskt upphöjd. Vi minns henne, hon som gick dit för att vara anonym, osedd. Och visst är det så att många av oss, att vi ibland går till kyrkan för att vara ensamma, anonyma, liksom med oss själva, osedda av andra. Och så var det just det som den fattiga änkan hade önskat. Ja, och så hände det något förunderligt just denna dag. För annars var det ju liksom ingen som såg henne. Man var ju så van att se tiggare och änkor på Jesu tid. De ingick liksom i vardagens kulisser. Ungefär som vi har vant oss att se att det sitter en tiggare utanför affären. Som börjar liksom bli osynliga just för att de finns överallt. Hade man frågat de rika i den där långa kön om de hade sett en fattig änka, hade de antagligen i tur och ordning svarat, nej, var det något speciellt med henne? Och det var det ju inte. Hon kunde alltså vara säker på att vara anonym. Ingen i kön la märke till henne. Men det fanns en som stod utanför kön och som såg henne. Det var han som berättade om henne så att hon aldrig glöms bort så länge evangeliet förkunnas i världen. Om hon gick till templet för att inte finnas till inför någons ögon
så fanns hon i alla fall till inför hans ögon. Kärleken ser inte med ögon utan med hjärtat. Och den erfarenheten har vi nog alla. När vi älskar en människa som andra inte kan begripa att vi älskar, är det för att kärleken inte ser med ögonen utan med hjärtat. Han som var kärleken, hans vars hjärta var full av kärlek, han såg inte som vi andra för det mesta ser med ögonen. Vi har för lätt att säga, nej, nu har jag fått nog. Jag vet hur världen är. Se på all elakhet, falskhet, bedrägeri och svek. Och visst får egot liksom tillfredsställelse när vi kan sitta på första parkett och döma politiker som ertappas med fel kontokort på fel ställen. Eller några som flög mellan Arlanda och Bromma och målar båtskrovet med giftfärg. Och med rättfärdigad harmsenhet kan vi ibland döma och fördöma. Men eftersom han där inte såg med ögonen utan med hjärtat, kunde han dela måltid med dem ensamma samma natt som han blev förrådd. Därför såg han denna änka, hon som gav allt. Om du går för att vara ensam med dig själv i kyrkan, då finner du alltid mer än vad du söker. Om du går för att vara ensam, för att känna dig ensam, så vet du att hans blick vilar på dig och mig. Och de ögonen är kärlekens ögon. När vi finns till inför dem, då är vi verkligen oss själva. Så är det faktiskt att gå i kyrkan, vare sig du erfar det eller ej. Så såg Jesus på den fattiga änkan. Våra ögon ser ofta något helt annat. Vi förförs av pengarna, av gåvans storlek, av den status den ger givaren. Vi ser liksom inte med hjärtat och ser därför inte till barmhärtigheten. Vi ser med ögonen och därför mycket till pengarna. Så därför så finns hon där, denna änka som för över 2000 år sedan gav det som hon hade. Två små mynt. Hon finns där som en påminnelse till dig och mig om det som är det egentligen enda verkliga i livet. Därför berättar vi än idag, ännu, om den där tullindrivaren, han som hade ett ödmjukt sinne, om att se med kärlekens ögon. Att medmänsklighet och kärlek är det enda som egentligen består genom tiderna. Går du idag upp till templet i Jerusalem, som en gång den där fattiga änkan gjorde, så finns där inte en endaste sten av det som en gång stod där och som i dagens penningvärde hade varit värt den svindlande summan av över 2000 miljoner kronor. Men än idag kan hon gå här upp för gången i slottskapellet som en påminnelse om och en förebild. Och även om du inte tänkte på det när du nyss sjöng med, och även om du inte tror det, så förstår vi ju bättre på pengar än på kärlek och barmhärtighet. Så låt mig upprepa. Vårt fängelse är byggt av rädslans stenar. Vår fångdräkt är vårt eget knutna jag. Och den saligheten har du bara därför att du som änkan och tullindrivaren finns till inför hans ögon. Han som inte ser med ögonen utan med hjärtat. Amen. Thank you.
Vi ber tillsammans. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder. Så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i all evighet. Amen. Så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Mm.